igen. Hur känns det där? Det här är helt sjukt. Det här är helt sjukt. Jag kan inte fatta att det är sant. Att så många människor har kommit hit för att titta på lilla jag. Vem fan är jag liksom? Om de bara visste vilka de är och hur mycket det här betyder för mig. Om du skulle beskriva med en känsla vad du känner nu, vad är det för känsla? Överväldigad. Tacksam. Jag är så otroligt tacksam för det här. Otroligt tacksam. Hur nära ligger det eufori? Det här är eufori. Den här kärleken som jag får, det är eufori. Om det inte är eufori så vet jag inte vad eufori är. I love this. I love them. I love you. Tack för att ni får med och ge mig den här upplevelsen. Verkligen. Tack själv. Jag säger direkt, välkommen från Norge!